Nu är vi i sluttampen på rengöringen av kyrkan. Vi har gått från helvetet via branden och alla änglarna och nu är vi äntligen framme i kornet. Korbilden i Kungälvs kyrka är lite speciell. Det är Uppenbarelseboken. Det är Gud som sitter på tronen med livets bok i knät som han inte kan läsa förrän lammet med de sju hornen kommer och bryter sigillen. Det finns också de fyra varelserna, väldigt spännande. Det finns en regnbåge av smaragd. Det finns lampor eller oljelampor som lyser. Det finns åskviggar och de 24 jordiska kejsarna som bevittnar detta. Som jag berättat tidigare så finns det så mycket ansikten i Kungälvs kyrka. Och de flesta är porträtt. Och de är väldigt, väldigt vackert målade. När man är så här nära så ser man att de har olika färg på ögonen. Man ser till och med att konstnären har lagt till den där lilla vita fläcken som gör att ljuset speglar sig i ögonen. Vilket gör att man ser att det är levande människor. Av alla små änglar i taket så är nog detta min favorit. För han är bara väldigt söt.